ガバガバガバ、ブーブーアプロン、ブーアプロン、ブーアプロン。Alright, welcome to the video. Idag ska vi köra kub. Det är 40 minus ute. Det är 40 minusgrader ute, det är svinkallt. Vi står här på Östermalms IP i Stockholm och det är för jäkla kallt, det snöar faktiskt i morse. Det är dags att vinna och förlora. Dulle, ska du vara med eller ska du stå bakom kameran? Ja, jag är lite brådockig tror jag. Ja, kom hit. Så i de andra videorna, vinna och förlora, så är det bara jag och Dulle som har kört tror jag, nästan alla. Men idag har vi Daniel också och vi har Kasper. Välkommen hit, kul att vara här. Idag är vi två lag, det är två mot två. Vi kommer lira, alltså fan vad de där jävlarna håller på. Alltså, idag ska vi köra kubb. 2 mot 2, vinnaren får jäkligt kul då, eller göra softgrejer liksom. Förlorarna ska sitta på Stockholms stadsbibliotek i 2 timmar utan telefonen. Telefonen ska vara helt avstängd, i 2 timmar ska man sitta där och lida och jäkligt tråkigt. Det finns säkert någon som tycker det är skitkul att sitta på bibliotek och läsa böcker, men ingen av oss tycker det är kul direkt. Eller är det någon? Nej. Alltså du ska gå till receptionen, lämna in din telefon och bara tja, jag vill kunna plugga i ostört. Kan vi telefonen? Vi crackar datorn, vi fixar stol på deras. Lämna like på videon, pausa videon också och prenumerera på kanalen just nu. Jag och Kasper kommer vara ett lag. Det är Globen, det är Globen mot Silver. Det är Globen mot Silver. Någonting som vore fett kul är om ni pausar videon just nu, kommentera i kommentarsfältet vilka ni tror kommer vinna den här tävlingen. Är det jag och Kasper eller Dulle och Daniel? Kommentera team B2 eller team Dulle så kör vi. 15 000 likes så blir det en del 2. Det är lite snack om vem som ska få börja kasta. Vi ska då köra kubb. Det här är en sommarsport kan man kunna säga. Men Kasper sa till mig i somras, vi kör kubb, vinna eller förlora någon gång i sommar. Ja, och det är oktober nu. Ja, november om 2 dagar. Nej, sommar. Men vilka kommer egentligen börja kasta? För det är ändå lite, man vill ju börja. Ja, det är stensens påse. Lagkapten mot lagkapten. Jag är då lagkapten i mitt lag och Daniel är i sitt lag. Vi kör till. Okej, är det Stockholmsregler eller är det så här skumma? Nej, det är ingen stensaxpåse. Nej, det finns ju flera olika. Det finns en stensaxpåse. Det finns där, inte den. Nej, det är stensaxpåse. Okej, dunder. Okej, snyggt, snyggt. Okej, yes, yes, yes. All right, stensaxpåse. Ja! Ja! Snyggt, snyggt. Det är en bra början, det är en bra början. Jag och Kasper, vi är Global. De här två nissarna, vet du vad de är för rank? De är silver 4 och unranked. Och de är IRL också, så det här är enkelt. Jo, läm, det kommer snart. Jag vill bara säga en sak, min merch är snyggare än din, säger det. Jag kan ju säga så här, jag körde ju kubb mot min flickvän i sommar. Hon fick ju inte en enda, jag tog allt på första. Exakt, och jag har kört där mina år liksom. Och kolla, vi har supporters där bak. Vi har supporters där bak, de står och skriker sample liksom. Tack som fan, tack som fan, tack. Vinnarna av det här då, kommer få dra en fet lunch på BAP. Vi kommer dra till Juni Juice Bar och bara käka liksom, mata på massa sköna grejer där. Sen kan vi dra till Inferno Line, gibba lite. Och sen det roligaste av allt, vi kommer dra till Ballbreakers. Ljungans jobb. Exakt, där finns en massa kul man kan göra. Alltså, man kan bobla, man kan, vad kan man göra mer? Jag vet inte, jag har inte varit där. Nej. Men jag tänker bara säga, jag hatar bibliotek, jag hatar läsa böcker. Jag vill sitta där 2 timmar. Men det ska de andra ska få göra det. Let's go. Grejen är, de tror att vi förlorar. De tror att vi är silver, hit och dit, vänster, höger. De tror att vi kommer förlora. De har planerat sin dag, men de kommer få i sig. Samuel pipar det där. Den här snubben, han vann nyss. Hur mycket vann du? 16 lax. Han vann 16 lax. Han är en vinnare. Och nu kommer han vinna den här skiten åt oss. Den här pinnen är då pie, så man kommer få kasta 2 sådana här, så det räknas som en liksom. Så nu kör vi Kasper, nu vinner vi. Du börjar, let's go, let's go. Kolla, de suger! Oh! Oh! Det är halva. Det är alltså som ett bibliotek annars. Jag vet. Viktigt. Det är bra start, så ja. Det som händer då, det är att de måste få ner de här två först innan de får börja kasta på dem där bak. Jag tror reglerna är så där. Alla har sina egna regler lite, men det är så. Let's go, let's go. Ja! Rygga! Daniel, bro, vilket push. Oh! Silver. Vi får då stå här nu för de träffar inte den här. Det är helikopter som flyger över som vill vara med i leken också, men det får ni inte. Jag tar av mig jackan, jag behöver Subaya Power. Glöm. 20 minus! Jag behöver Subaya Power, okej? Okay? Såja, såja! Alltså vi har riktiga supporters där, det är helt sjukt. Kör till. Kör till hockeylaget. Jävlar.
var nära typ tre gånger. Ja, jag var också riktigt nära en. Oh. Yes, det var. Det är på en gång. Kasta låg, kasta låg. Det är tre, kom igen nu. Den, silver i den också. Silver. Jasper, vi kan avsluta den här rundan. Vi kör bara. Vi avslutar inte skit. Nej, fan. Kom då. Samuel Carrier, kom igen nu. Två minus, nu jävlar. Nu kör vi ner båda. Fan, ni en. Nej! Ja! Det är små, nej, elit! Det är farliga! Ja, men det är viktigt! Man själv blåser iväg! Du kan avgöra det! Kolla silver! Kolla så här! Oh! Gör en grej, gör en grej! Oh! Lägg på vänsterkanten. Och sen så nära som möjligt. Nej! Just det! Oj, oj, oj! Oj! En till! Vad händer? Det är ingen Kasper här, alltså. Du visste. Enkel. Fem. Vänta, vänta, loppet ner. Lopp här. Kom och träffa, Ser du sådär? Nej, Julle. Hej nu. Åh, fy fan. Åh, jävlar. Skämta med mig. Du siktar ju fel. Det är bra, då. Det där är så. Åh, fy fan. Yes. Kom igen, Kasper, kom igen. Måste få ner där, det är då vi säger. Alltså jag vägrar sitta mot, alltså nu är jag rädd på det. Ja, jag är rädd alltså. Gå, Tobbe! Ta lugn. Ta Elle! Ja! Elle! Ja, vill du se var skottet ska stå eller? Soppa! Ja, det är nära! Ja, det är sämt! Och det är sämt! Och det är så nere! Det är nära! Oj. Ja, det är nästan! Kom då! Jag känner biblioteket. Daniel, jag avgör här nu! 2! 5! Är det dåliga? Oh my god! Så kan det bli mer jämnt eller? Så det var länge sedan jag var såhär skakiga som den här alltså. Nej, låt mig göra själv bara. Låt mig göra min grej. Oh my god! Den där är farlig! Daniel! Ja! Jalla, hämta! Det är så viktigt! Yes! Kör! Ja, det är
Det är lugnt om inte alltså. Jag var så jävla rädd ett tag. Mitt hjärta alltså på riktigt. Alltså, ja, men god match. Jag och Kasper skrev till Bapp, jävligt kul. Så ni får följa med oss från våran sida av Cam där. Så får vi se vad ni hittar på för kul där. I biblioteket. Har det så jäkla tråkigt när du satt på biblioteket. Läs någon rolig bok, jag vet inte, någonting. Och glöm inte, lämna in telefonen i receptionen. Det är 2 timmar. Ja. Ni måste, jag tror vi ska lämna in dem till er. Aha, okay. Ja, det kan också göra. 2 timmar. Nej, vi löser receptionen. Det där. Det är våra supporters. Det där är våra supporters. Kolla på dem, vi gick riktiga kungar. Vi är två hooligans. Ja. Vilka tror ni vann i kubb? Ja. Hej, grabbar. Bua på dem. Bua. Men då, ni är sämre än Bayern. Vad fan? Oh, absolut. Jag är på Bayern. Bu! Dulle, vad håller du på med? Ut med dig. Nej. Ut! Ut! Aj, min kaka! 2 timmar, utan telefoner. Kul! Det här är skitroligt. Det ser vi jätteroligt. Jag menar med ett power supply. Lukta! Uff, lite kebab. Men gör det. Men det är väl jag och min kompis ska läsa, vi blir lätt distraherade när vi håller på med mobilen. Ska vi kunna lämna in dem och sen hämta dem när vi är klara? Ja, men på egen risk, eller vi har liksom ingen koll på någonting, tror jag. Så. Nej, jag förstår. Ja. Men om du bara, tack. Vi är på väg till BAP nu, vi är faktiskt utanför BAP nu, så vi ska käka lite. Ljunga hänger på, det var han som filmade förut. Så han tänkte att han hänger med i det vinnande laget. Det är helt rätt. Det är helt rätt, så nu rullar vi in på BAP. Det var typ 2 veckor sedan jag var här senast, så... Det ska bli jäkligt gott med lite burger faktiskt. Sen har vi V2 med buffers. Kung. Och en V2 som lök. Sådär, hoppas det smakar. Tackar. Det här är vinnarkäket. Ljungan joinar på lite lätt här bara. Vi är inne på buff, vi tog en V2-burger. Just det, V2-burgen finns hela höstlovet, vem som undrar. Så det är lite secret liksom, men det är nice. Så lite käkare. Buff, burgersen på Stravin. Oh, det var bra. Det var länge sedan jag tog en söt fries. Vi ska käka. Må lite. Jag undrar vad Julian och Daniel gör just nu. Jag tycker vi switchar över till deras cam och kolla hur tråkigt de har det. Vad gör du? Jag letar efter en speciell bok bara. Vad är det för bok? Vi ser. Det är författare, bror. Jag letar. Ja, jag vet inte fan vad som händer. Så känns jag. Right, vi ser klart nu. Men jag tror att... De fuskar. Jag tror att de fuskar. Jag tror inte Julian och... Daniel har stängt av sina telefoner, så det vi ska göra nu är att jag ska ringa dem och kolla om de svarar. Eller klicka med någonting. Så vi ringer Julle här. Julle McDulle, får vi se. De ska lämna in telefonerna till någon i receptionen där. Alltså stänga av dem och lämna in dem. Det var det vi har sagt, man får inte vara där. Hallå? Stäng av telefonen! Va? Har du inte lämnat in telefonen? Vadå en timme? Det har gått 30 minuter. Nej, vi kommer hit 10 över 2 kommer vi dit. Ja, ni ska vara där 2 timmar. Säg åt Dulle. Dulle håller på att fuska på en tävling. Säg åt Dulle. Dulle, du får inte fuska. Nej, jag håller på. Men du vill kolla att du inte fuskar. Ja, lämna in telefonen igen, din cheater. Vad fyser käften. Klicka. Vad fan händer? Tjena. Kan vi vara helt ärlig, jag har aldrig beställt en kaffe eller något sådär på en sådär espresso, alltså en juice bar eller... Nej, något sådär, aldrig. Är det sjukt? Ja. Jag menar alltså, okej, nu ska jag testa. Vad tog jag för någonting? Coffee shake. Och vad är det den här? Okej, jag vet inte, vi testar. Ja, men det var väl trevliga aromer i den, om man säger så. Den var kall. Ja, men det är... Ja, det är för fan isbit. Ja, det är islatte. Är det islatte? Jaha, islatte, okej, ja. Ja. Nej, men det här var bra. Det var gott faktiskt. Det var någonting... Något nytt om man säger så. Men varför är det papperssugrör? Aj, så Greta, förlåt. Nej, men det är bra, alltså helt ärligt. Men jag har hört att det kommer metallsugrör snart också. Har ni hört det? Nej. Du hörde det? Nej, det ska komma metallsugrör. För att man ska kunna typ så här diska dem och använda dem på nytt. Ja, jag vet inte om det stämmer, men ja. Men det har varit gott. Skål. Vi sitter och degar på John Dewey's Bar. Dulle och Daniel. Jag tror inte de har sett mycket lång... Eller mycket tid har kvar nu kanske. 30-40 minuter tror jag. 2 timmar. Alltså de skulle ha varit där länge tycker jag. 2 timmar var ganska milt. Men de har ändå fuskat, så jag tycker de borde få vara länge. Ja, vad vi har hört så har de
de lämnade in telefonerna i en timme. Och sen har de tydligen gått och hämtat telefonen igen. Eller jag vet inte om vart de la telefonerna där inne. Jag sa att de skulle lämna ut till någon där inne i reception någonting. Vad gör du? Hämta en bok till dig. På riktigt. Pizza Al-Qaida. Jag orkar inte. Fan, jag läser en jävla bok som handlar om jävla Al-Qaida. Skit, jag vet inte fan vad det handlar om. Eller pizzeria Al-Qaida. Nej, jag tröttnade som fan. Vi har suttit här i en timme nu. En timme kvar. En timme kvar. Det blir skitkul. Jag är trött. Droppa. Vi är på Ballbreakers, nice. En liten spelhål som man kan säga. Djungan jobbar här, så kung konung. Vi ska gibba lite, jag och Kasper ska ha jäkligt kul. Vi ska gibba lite bilspel. Eller vad är det här för något? Ja, det är racing typ, bilspel. Ja, racing. Jag vet inte, det här senast jag gjorde här, det var, jag vet inte hur gamla var då. Men det här, jag har aldrig varit här. Jag har sett att typ såhär Tio och några andra de har varit här och lirat. Tio, Lulle och Daniel, ja, de bor här. De bor här. Så de har haft jäkligt kul här. Så jag är fan sugen på att testa. Det här är en grej av det vi ska göra. Men vi ska göra massa andra roliga grejer också. Så vi börjar med det här. Lite en warm-up. Sen blir jag är typ sugen på att möta dig i biljard. Ja. Är du på? Ja. Jag är fett på den också. Ja, det är lite jag ska in. I guess. Ja, men du går vinna Daniel. All right, det är rätt lite biljard nu. Jag och Kasper ska möta varandra. Vi har ett fett biljard på det här. Kolla vem som är den riktiga globen av oss. Ja, exakt. Jag tror att jag har det faktiskt. Jag är rätt duktig. Jag är rätt vass på biljard, om jag ska vara helt ärlig. Jag vågar nog säga det. Jag vet inte hur du... Jag tänker förlita mig på mitt CS-rim då. Ja, okej. Okay. Ja, men grym. Good game nu, Kasper ska få i åttan där alltså. Jag tar lite så här PVO på den här jävla stickan eller vad heter det. För jag är inte så tjock jag bara kan. Det är ingen VFF, jag sa global eller lite. All right, det har gått lite mer än 2 timmar. Hur känns det? Det känns skit. Vi har fått tillbaka våra mobiler. Klockan är så mycket som 16.31. 16.31, jag vet inte om du går att se. I alla fall, jag typ låg och sov i typ en halvtimme tror jag. Vi läste en bok som var jävligt pisstråkig. Ja, vi läste böcker. Nu är vi klara, nu ska vi dra. Tjena. Nu har du nog lirat lite på Ballbreaker. Vad fan jävligt kul. Vi körde lite biljard, lite basket. Ja, det är så vad vi gjorde. Jag tror de är typ klara nu. Det har gått 2 timmar lätt. Det har det kanske gjort. Lite över. Jag tror det har gått över 2 timmar, typ 2,5. Men jag tror de är och väntar på oss nu så. Ja, vi ska möta upp dem i alla fall. Jag tror de är klara, de har inte hört av sig i alla fall. Men vi drar dit och kikar, vi ringer dem nu. Och så plockar vi väl upp dem, så får vi se vad som händer. Vi hann inte införa någon line idag, för jag ska spela en inhouse 5-5 mot isen idag, live på min stream CSGO. Det kommer bli jäkligt kul. Om ni vill se fler av hans inhouse, ska bara in och följa mig på Twitch, länge på sidan. Så Kasper, du är med i mitt lag ikväll, så ikväll då jävlar, då vinner vi alltså. Yeah, med merch-kepsen på. Med merch-kepsen på V2. Glöm inte, hoodiesarna, kepsen, finns att köpa nu. Samt på v2.se, det är bara in och kika, länk i beskrivningen. Julle och Daniel, tjena tjena. En liten recap då över dagen. Hur det var? Okej, Kasper, vi ändå haft, det har varit en soft dag. Alltså kanske inte någon så här överdrivet wow, superkul. Nej, men det var bra. Bara en soft dag. Vi har mått bra. Vi har mått bra, det har vi faktiskt gjort. Hur har ni haft det? Jag har haft det bra. Helt okej. Okay. Helt okej. Okay. Okej, det ska bli jäkligt kul att kolla på klipsen från biblioteket sen, om jag ska vara helt ärlig. Så jag säger bara tack för dagen, grabbar. Fan vad kul. Ja, jättekul. Ja. Tack. Vad duktiga ni var på kubb. Du jävligt lika där ett tag, vad hände? Ja, men vi vann ju 16-14, så ja, 16-14, alltså det är det. Tack så mycket för att du kollade på videon, glöm inte att lämna en like och kommentera grejer i kommentarsfältet vi ska göra i vinnare och förlorare nästa gång. 2 mot 2, det kan vara, jag vet inte, resa till en annan stad och en annan fjärna, jag vet inte vad, alltså bara bomba med idéer, förslag, allt möjligt. Och glöm inte att likea, prenumerera och allt kul det kan vara. Ring klockan. Ring klockan och tjingtjong. Ha det bra, hej, tjena tjena. Hey now, you're an all-star, get your game on, go play.